Ah, du menar så. Gå in, breacha och hoppa in. Jag har en rum där. Det är ingen i rummet nu. Täck dörren. Vad du än gör, täck dörren. Det kan inte. Bra, då plantar jag. Gå framåt, gå framåt, annars kommer jag komma och spela så. Valkyrie är nere och Sledge är smoke. Bra. Jag tänker plocka jägare. Jag slår bomben. Där var fan, där var fire. Det är här, det var ljus. Vet han vem jag är? Okej, varför är det där då? Ah, han, det var till den extra. Nice. Uppenbarligen finns det inte om att man gör det där. Jag var faktiskt osäker själv på om det skulle funka. Men alltid något. Jag tänker...